Lukas väljer Erika före dig. Lukas väljer inte Erika för mig. Jag tror det. Nej, det är han inte. Lukas är min bästa chans. Drömscenariot om jag inte kan stå med Mattias, det är att jag tänker att jag faktiskt ställer mig hos Lukas. Tillsammans med Erika. Och att Erika får lämna. Jag vet inte. Jag var den enda som har tröstat honom när han var dålig. Ja, fast han hatar mig. Jag ska hångla med Lukas ikväll. Ja, fast det är parceremoni innan. Ja, just det. Ja, just det. Men jag ska gå och hångla på honom nu. Det kan vara smart. Ja. Jag ska gå och hångla med Lukas nu. Om jag och Erika hamnar bakom dig, vem väljer du då? Vi kommer inte bry oss alltså. Jo, men om. Men vem tror du kommer komma längre med Erika än mig? Ja, men så länge Mattias är kvar så kan inte jag lita för dig alltså. Jag känner inte att det är viktigt att jag står med Mattias i final. För mig är det viktigt att stå med någon som är omtyckt. Och det är du. Och det är viktigt att stå med någon som... Ja, men som gruppen tycker om. Mm. Folk kommer köra ut Mattias, förstår du? Jag vet det. Det är inte viktigt för mig att jag står i final med honom. Det viktiga är att jag kommer långt. Och de tror ju att jag aldrig skulle vilja stå med någon annan. Tänk om vi skulle spela. Och ingen visste det. Och det här säger från hjärtat alltså. Jag känner ju att jag gillar dig och jag vill mysa med dig typ. Mm. Känslor och spel vill inte jag skilja på. Mattias vill skilja på känslor och spel. Mm. Jag vill att känslor och spel ska vara ett. Om jag ska ha en partner som inte kan sova med mig, men jag bryr mig inte då. Jag kommer gå längs med dig, ärligt talat. Mm. Jag klarar inte. Jag klarar inte att stå med honom mer. Jag klarar inte det. Ingen fattar jobbet det här. Att jag knappt får sova med honom. Jag vill sova med min partner, oavsett vem jag står med. Mm. För det är en till. Ja, men så här. Springa runt så här. Åh, det är inte skämt. Ingen fattar ju. Grejen är så här, jag får bara snacka och bara... För de har inte tänkt så långt på vad som händer med mig. Och det är det som är sätter mina egna. Så väljer dig så vet jag ändå vad jag har dig. Och... Jag väljer dig så vet jag ju vart jag har dig. Exakt. Du kan inte lita på Jennifer eller Rebecca. För de kommer göra det som är bäst för dem. Mm, ja, jag säger det. Ah, jag vet fan. Jag måste tänka nu. Jag måste tänka jag kan bara, för mig själv. Jag kan bara lova dig. Den här kör jag min syra. Kör jag med dig, kör jag 100%. Och sen snackar vi. Lukas, jag älskar verkligen dig alltså. Ja, det gör det. Ja. Jag älskar dig också. Du vet det. Jag får nog tänka på mitt hjärta här nu. Jag kan inte. Jag tror jag pengarna. Nej, det är inte jag heller. Men förstår du, de andra kommer ju inte byta bort sin för dig. Nej, jag vet. Medan min partner, han sov inte. Nej, jag kan inte skicka ut det alltså.